Hallå och välkommen till Dyrs Garage. Idag blir det en lite speciell film. Det blir inte bilmäck, det blir inte moppemäck, det blir inte cykelmäck. Det blir verktygsmäck. Kan man säga så? Kan man säkert. Ja, jag sa ju så precis, så det gick ju alldeles utmärkt. Jag har varit ute i skogen och där hittade jag en yxa. Och då kom jag att tänka på att jag har velat göra en film jättelänge om hur man tar hand om sitt verktyg. Därför har man pengar nog så är det bara att köpa verktyg hela tiden. Och när man har tagit sönder det, ut med det, köp nytt. Men i den situationen befinner inte jag mig och dessutom så är jag för snål för det. Så jag vill gärna ta hand om mitt verktyg på ett eller annat sätt. Och är det någonting jag älskar att göra höst och vinter så är det att gå och göra vi spadar och skyfflar och räfsor och allt sånt där för att kunna underhålla det och för att slippa köpa nytt. För jag menar, om inte en räfsa är uppsläten så är det kanske bara frågan om att handtaget, skaftet eller vad det nu är för någonting behöver göras vid. Lite olja, man har en skottkärra, man kanske behöver byta stängarna eller vad heter de här? Handtag, heter det va? Mm, ja. Jag tror faktiskt de heter något speciellt på en skottkärra. Skäftla, kan det heta så? Ingen aning. Spelar ingen roll. Jag tycker om att ta vara på grejer. Men grejen är att i hela det här verktygsskåpet här så har jag inga verktyg som inte jag har tagit hand om. Låt oss ta ett exempel. Den här använder jag aldrig. Men varje vinter så får den en klick olja. Kolla så fin den rullar. Den här är från min farfar. Som levde för länge sedan. När han dog. Jag tror han dog. Det är kvitta. Den är jättegammal. Ska jag säga. Det här är också ett verktyg från min farfar. Och det är jättegammalt. Och jag använder inte det. Men jag gillar att hålla ordning på det. Och den här kunde man väl kanske sköta lite bättre. Men min farfar han lärde mig att ta hand om mina verktyg. Därför att han var VVS-are och hade ett behov av att hela tiden ha verktyg som fungerade. Så han sa det till mig. Karsten, du måste ta hand om dina verktyg. Och när han dog så gav han mig. Eller vänta, det måste vara före han dog. Det kvittar. Han gav mig en massa verktyg i alla fall. Och det här är ett utav dem. Jag har massa sådana verktyg som jag har fått från honom. Och som jag har tagit hand om. Det här har jag målat. Den här blå färgen målar jag för 25 år sedan, eller kanske till och med 30 år, nej det måste vara mer än 30 år, det var innan jag träffade dig. Tar man hand om sina verktyg så håller de. Okej. När vi då konstaterat det så tänkte jag att vi skulle i denna videon ta hand om det här verktyget. Och det är ju en yxa, och det är inte bara en yxa, det är en Hultafors yxa, vilket betyder att den inte är särskilt gammal. Men den är gratis. Därför att jag var ute och gick i skogen så hittade jag den här. Och så tänkte jag att det här är perfekt för min video för att ta hand om grejer. Hur tar man hand om en yxa? Eller hur tar man hand om andra grejer? Och det tänkte jag göra i den här filmen. Så att vi börjar med att slipa upp. Vad heter den? Yxskaft. Nej, skaftet är ju den. Vad kan yxhuvudet? Whatever. Det här är i alla fall en yxa och det här är ett skaft. Och längst uppe sitter själva huvudet. Det måste heta ett huvud då. Ja, vi kör på det. Yes. Det här är ett smitt huvud. Det har man alltså bankat på. Det är ett handgjort verktyg. Jag tror den här kostar storleksordningen 500-1000 kronor. Fullständigt onödigt att lägga den på tippen bara för att man har råkat slå i en sten. Det har de inte gjort här. Men jag vet inte vad den har varit använt. Jag bara hittade den ute i skogen. Och nu tänker jag göra vid den. Och det första vi ska göra är att putsa upp huvudet. Sen ska vi putsa upp skaftet. Och sen så ska vi slipa upp äggen så gott det går. För den här, den gör inte en bula i mjuk hatt alltså. Den är hur kass som helst. Och äggen på en sån här ska ju inte vara hur stark som helst. Och jag är inte jätteduktig på att slipa upp ägg. Jag slipar dem oftast för vassa.
Man vill ju inte ha för bred ägg här. Och man vill inte ha för smal ägg. Alltså en smal ägg är ju som ett knivblad. Och det vill man inte ha, för att man har ju liksom tyngden bakom sig. Så tjockleken här emellan har ju betydelse för hur vass äggen blir. Men det ska inte vara ett rakblad. Därför då går den bara sönder. Utan det måste bara ha en viss stadga. Och jag kan inte allt det där. Men det finns de som kan det. Men jag kan i alla fall ta hand om den här. Så den här kommer att hålla 50 år i mitt ägo. Därför att nästa år så kommer jag putsa upp den igen. Jag gör vid den igen. Och så håller den ytterligare ett tag. Men låt oss börja med att putsa upp den. Jag tar en stålborste och så putsar jag av det här. Vad har du varit med om? Ja, okej. Okay. Ta en stålborste. När man gör sånt här så gäller det skydd för näsan, och det har inte med corona att göra, utan det har med dammet att göra. Och sen skydd för ögonen, det här är absolut det viktigaste. Jag tänker jag renar med en stålborste. Man kan naturligtvis ta en vinkelslip också med en sån här sliphistoria på. Vi provar med den här först så får vi se om det räcker. Nu så blev han lite bättre. Jag vill bara säga så här, det här är ju inte en film om hur man slipar en yxa, utan det är en film om hur man tar hand om sitt verktyg. Och jag har slipat den här yxan vassare än man egentligen vill göra, för det här är en huggyxa. Den har ju inte alls den här tyngden som man, om man ska klyva ved, så är den här ju alldeles för lätt. Den är för lång och för lätt. Så att, men nu har jag har vässat till den lite mer än vad jag vill. Så vi kan väl gå ut och prova och se om den funkar. Är den sydvass nu? Nej, nej. Nej, men det ska den inte vara heller. För det är jag inte... kan sova tryggt i natt. Ja, det kan jag. Kom, vi går ut och kollar här. Vi kan ju naturligtvis börja hugga i grannens träd. Men detta är, vad är detta? Ek, kanske? Eller bok. Nej, bok är det inte. Antingen är det ek eller så. Ja, det är ek. Nej, det är det inte. Strunt samma. Se om det funkar. Den är ju egentligen för vass för det enda målet. Men den duger till att klyva ved. Men jag kan göra den ännu vassare om jag vill. Men jag har ju massa yxor. Och den här har jag ju bara hittat i skogen. Så jag hade aldrig köpt en sån här yxa, för den är för liten för det enda målet jag har. Jag har en annan yxa här. Den här, den duger till att klyva ved med. Vad är det för någon? Flora Best. Det vet jag inte vad det är. Den har också hittat i skogen, tror jag. Aj. Nej. Så att slipa den på det här sättet skulle ett proffs ju naturligtvis inte göra. Men jag gör det ju inte i syfte att få den vass. Eller får den för något specifikt ändamål. Jag gör det för att visa hur man underhåller sina verktyg. Och nästa steg, det är att göra vi här uppe på själva huvudet. Jag vill ha det lite finare. Och så vill jag lägga på lite färg så att det håller. Så att det inte rostar. Lite olja här ute. Och så slipper vi upp det här handtaget. Och så oljar vi in det. Kommer bli kanon. Ja, det är mycket mysigt. Jag tror jag tar lite slippapper. Normalt sett så använder man ju inte tvåskicks metalliklackering med klarlack. Det är ju lite till att ta i. Men jag har inget annat hemma. Så den får helt enkelt bli metalliklack. Man kan välja att lägga på olja också bara på den. Det finns en speciell olja för detta. Men det har jag inte.
Då ska den bara torka. Skickar vi på lite klarlack. Och när vi har skickat på klarlack så oljar vi in skaftet. Sen kommer jag aldrig vilja använda. Det är den snyggaste yxan jag har. Då vet jag. Så. Så tar vi av den där. Kolla. Så lägger vi lite olja här ute sen bara för att bevara den här äggen. För den är ju slipad nu. Lille vän. Är det okej om jag har den här stående bredvid sängen i natt? Hur var det nu med att sova lugnt? Tänk om det kommer någon att knacka på dörren mitt i natten, så det är bra om man har en sån här. Nej, inte här ute i skogen. Då får de Nelly efter sig. Hon hoppar upp och biter dem i hasarna. Så! Då var den biten klar. Så är det handtaget. Och nu har jag ju slipat det. Jag ska bara torka av det utifall att... Ja, jag ska bara torka av det helt enkelt då. Och vi gör så här. Notera att jag inte spänner på äggen naturligtvis. Så, ska jag bara ta av den. Så. Står nu kvar där. Silikonborttagare. Jag tror givetvis inte det är någon silikon på den. Men det här silikonborttagare från bilfärg.se är fantastiskt bra. Den kan man använda till allt. Man bör dock inte borsta tänder i den. Har du testat? Nej, men jag tror inte det med tanke på alla varningssignaler som är på baksidan. Ja. Glöm inte att du har 25% rabatt på bilfärg.se. Använd koden som står i beskrivningen. Så har du 25%. Det här är hickory trä. Det vet jag inte. Det är träd antar jag. Det är sånt man använder, men det är väldigt hårt. Det använder man för skaft just då. Och det vi gör med den är att vi oljar in den. När de levererar den här från Hultafors så är det linolja på skaftet. Och jag råkade faktiskt ha linolja hemma. Mm, det är så tjusigt. Har man. Tar vi lite linolja. Och det här gör jag med, jag återigen, alla mina verktyg som har träskaft. Får linolja på vintern och sen hänger jag upp dem. Och jag har än så länge, jo, refsan har jag behövt byta skaft på för jag var lite våldsam med den. Men annars har jag aldrig behövt byta ett skaft. Därför att gör man på det här sättet så håller det. Sen ska man inte hänga det ute i en snöstorm naturligtvis. Så. Det luktar så jättegott. Linolja luktar gott, ja. Ett litet tips bara, om du använder linolja, läck inte den trasan här inne på golvet, släng ut den utanför. Därför att så fort det kommer syra till det här och man packar ihop den så här, så blir den varm och så kan det börja brinna. Så trasan med linolja, elda upp dem, släng dem, gör någonting, men ha dem inte inomhus. Så! Nu har vi en yxa i 10 år här. Inte riktigt en yxa som jag hade gått och köpt mig, för jag har ingen användning av den. Men nu har jag gjort den vassan vad den borde vara. Kolla! Fin va? Den klarar dig. Amen. Om jag någon gång skulle behöva en sån här yxa, så vet jag att jag har en yxa som är fullfungerande, där inte träet är ruttet, där äggen är vass. Och där den inte är totalt sönderrostad. Så den här kommer jag hänga upp tillsammans med de andra yxorna som jag har. Och så har jag en sån med. Tillsammans med min vedklyvningsyxa, den långa. Och så har jag en liten kort som jag använder till stickeved. Och så har jag den här som jag ska använda till... något. Men jag har fått den gratis för jag hittade den i skogen. Ja. Här ute på äggen lägger jag också lite linolja. Sådär. Så.
Och det brukar jag faktiskt göra. När jag har använt en yxa så brukar jag faktiskt lägga lite olja på äggen. Jag brukar faktiskt slipa den efter jag har använt den, bara lite snabbt. Och sen så lägger jag lite olja på, för då vet jag att då rostar den inte. Så nästa gång jag ska hugga med den så fungerar den. Så varför allt detta jobb för en yxa på en kanal som normalt hanterar bilar och mopeder och sånt där? Varför lägga ner så mycket? Jo, därför att om jag slipper lägga ner en timme på det här, eller jag slipper betala 1000 spänn för en ny yxa, eller vad den nu, jag tror den här ligger någonstans som sagt mellan 500 000 spänn. Om jag slipper lägga ner de pengarna på en ny yxa, därför jag har hållit efter den, så kan jag lägga de pengarna på bilen, på en moped eller på någonting annat. Och framförallt när man får den i handen och ska använda, så känner jag, det här, det är bra grejer. Och det är tack till min farfar, därför det var han som inskärpte i mig, ta hand om dina grejer. Det lönar sig att ta hand om sina grejer. Man spar pengar och det är faktiskt riktigt mysigt. Det är intressant och det är mysigt och det är trevligt att gå här i garaget och bara hålla efter. Ge den här en liten klick olja, damma ren den, borsta ren den fil, se till att den är ren så att den går att använda igen. Alla de här grejerna. Det är en viss tillfredsställelse i att hålla efter. Det är naturligtvis en viss tillfredsställelse i att gå ut och köpa nytt. Men känslan av att ta ett verktyg i handen som man vet att det här fungerar, det har jag haft i 10 år, 15 år, 20 år. Det går inte riktigt att beskriva förrän man har provat det. Så prova det. Håll efter dina verktyg. För det har jag tänkt mig fortsätta med. Och nu ska jag ge mig på alla spader och refsor och allting som jag har ute. För nu börjar hösten komma. Ha det gott så länge. Ses vi snart igen. Hejdå. Lille vän. Jag kommer aldrig vilja använda den här. Du kommer bara hänga som prydnad. Ska vi hänga den där? Ja. Han blev fin. Det är hur fin som helst. Yes.